Viktor. Höger 3 minus. Vänster 6 över krön 80 till vänster 2 stininner. Vänster 2 stininner. Höger 4 över krön 50. Vänster 4 minus trång till höger 4 plus över krön. Halvlång nyper något över krön till vänster 6. Till höger 4 plus till vänster 4 plus. Till krön en tundra. Vänster 5 nyper till höger 3 minus stininner. Öppnar över krön trång till öppen vänster 1 över krön 50. Öppen vänster 1 över krön 50. Höger 4 60. Vänster 5 över krön till höger 4. Till vänster 2 minus nyper över krön. Vänster 2 minus nyper över krön till höger 5 80. Höger 5 minus över krön, halvlång nyper över krön, trång 40, till höger 3 stininner, 60, höger 3 stininner, nyper, till vänster 2, 40, höger 3 nyper, till vänster 2, 40, vänster 4, till höger 3, halvlång, krön 40, höger 3 plus, stininner, lång, höger 3 plus sten inner lång. Vänster 6, 120. Vänster 3 lång, 120. Vänster 4 förbi B-skel, sten inner till höger 5, 50. Till vänster 4, 60. Vänster 4 plus, lång över krön, 80. Höger 3 minus, nyper över krön, till krön 60. Höger 3, 60, till höger 3 minus, till vänster 3 minus, till höger 5 minus, över lyft, smalt 120. Vänster 3 öppnar, trångt över mål, vänster 3 över krön, trång mål. Vänster 4 plus 50. Det gick skapligt igen. Jo. Det var 5 kilometer in så vi tar inte av oss. Okej. Okay. Vi var inte service så fort som möjligt så du får lämna service. Ja. Tackar. Direkt till höger, tackar. Höger, ja. Vi kan åka. Ja, jag fick stryk med en del av... Med 5 sekunder är mycket på den kvarten. Men slå en del. Jo. Har en väg som passar den här bilen lite bättre. Så är det det. Märktes med en gång. Man kan åka lite med 3, 2, 3. Ja.